Då är det dags igen. Nu står vi här på härliga Finspångs golfklubb. Nians hål i bakgrunden och ettans hål. Idag så tror ju lillebror att vi ska spela matchspel. Riktigt så är det ju inte fallet. Så han har legat sömnlös hela jävla natten. Utan det kommer vara så att jag går caddy åt honom. Och han får inte säga emot, han får tycka och tänka. Men jag har slutgiltiga beskedet, men jag tänker att vi ska samarbeta. Vi tror att han har gått på 48 slag första 9. Så målet är att gå på 45 idag. Har du något att tillägga? Nej, jag har varit chockad, men... Jag fattar inte att han tog med lite kubbor där. Ja, nu börjar det... Jag försökte lura honom hela jävla tiden här uppe att han ska gå ner till ranchen och grejer, men han... Nej, jag behöver inte. Men jag har en taktik i huvudet, jag har faktiskt funderat lite under kvällen här igår. Så jag tror att det kan bli jävligt bra. Ja, men jag tänker att vi går ut och kör. Tumma upp, kommentera, likea, prenumerera. Nu kör vi. Nu ska han gå minst på 45 slag här. Det fixar vi. Yes, kör vi. Do you want to stay the night? 'Cause I don't want to be alone. It's been weighing on my mind for too long. Too long. Då kör vi. Hål 1 som sagt. Ungefär 330 meter på 4. Jag kommer bestämma att du ska slå en driver. Ja. Sen vill jag att du ska sikta mot höger bunker. Alltså då kan jag berätta för tittarna att höger bunker är ju strax höger om green då. Green är ju upphöjd här. Jag vet inte, det kanske inte går att zooma härifrån med Johans kamera, men så tänkte jag att du siktar en 5-6 meter höger om green, så tänker jag att vi har ett bra utgångsläge. Jävla en golfboll! Men lägg av nu då! Det är fan inte kul alltså! Nu ska vi se om vi hittar bollen då. Förra gången gick jag så var det. Åh jävlar! En pågel! Här kan bli en kanonstart på rundan. Jajamän, där har vi en. Underbart! Det var ju kanon! Men nu vill vi... Nu måste du skjuta. Ska jag kika lite vind så länge. Bra hittat, Emil. En jävla medvind. Bra fågel! Håller inte med, men tack. 87. Hur mycket? 87. 87 meter. Då vill vi ha en 56a nedgreppad, en tum, och slå igenom. Vilken klubba hade du valt? Nej, men alltså, du får ju bara tycka. 87, då har jag tagit 50 graden också. Nej, men då är jag jättenöjd. Halv tum nedgreppad, slå igenom, fullt slag. Sikta. Ser du björken där? Lilla, höger om pin, björken. Ja. Korta där. Där vill jag ha att du siktar. Typ linjen på bollen då. Ja, men precis. Lite mer bakfot, tack. Där ja. Gör inget. Det var mitt fel. Den är lugn. Det gör absolut ingenting. På nästa hål, 56an. Ja. Använder jag bara bunker. Okej, du är inte bekväm än så, eller? Ja, nej, ja, det är ju bra info. Då hade jag bett att öppna 54 lite grann. Men här tänker jag att du ska slå din 54 som du egentligen kör den på övningsscreen såklart, men med lite mer sving, alltså liksom studsan på fringen där så att säga. Tveka inte nu, det är det viktiga. Det gör inget om den blir lite lång. Asbra va? Ja. Den är okej, Johnny. Det är 2 inför bogen. Ska jag läsa green åt han här. Du ska putta definitivt. Jag tror jag har en linje åt också. Jag skulle vilja att du tänker att hålet är här ungefär. Så att här ska den börja droppa farten. Tänk att du ska ge en hål tight här. Så låter vi den bara rulla in mot flaggan. Jag tar ur flaggan, va? Jättebra. Det är bra. Lite för mycket höger, men. Ja, men det är okej. Okay. Det första hålet. Tar du markerar den. Vänster var mitten av hålet. Fattar du vad jag menar? Ja, men exakt. Jag tänker också vänster hålkant.
lugn och fin bara, men inte liksom överdrivet, utan en okej stroke. Eller dubbelbåge så är det ingen fara, vi tar igen då. Så ja, tveka inte bara. Ja, bra. Mål 1 klart, bogey. Det är där vi ska ha hela vägen nu. Bra, bra, bra filmat. Ska du ha med dig flaggan hemma? Jag tänkte det. Souvenir. Mycket att tänka på nu. Ja, nu är mycket att tänka på när man har kameran i handen. Jag tänker så här att jag vill ha en järnfyra som du peggar upp lite, lite extra än vad du brukar göra. Så att du får lite mindre tryck mot bollen. Alltså yes. Om du går tungt på den. Yes. Så pegga upp en lite mer. Sen vill jag att du siktar... Jag vet inte om Johan kan zooma in bunkern där. Jag vill att siktpunkten ska vara hög i bunkkant. Borde gå och zooma med den där braiga kameran. Så höger bunkkant vill jag att du siktar. Yes, för jag tänker, kommer en liten fade så är det ingen fara. Alla bara skriker på, jag blir skitnojig. Ja, det var inte nojig, här är ingen fara alls. Där ja, den är bra. Ja, men det är ingen fara, den missen räknar jag med. Inte så mycket kanske. Nej, men det är lugnt. Den missar räkna med. Den är med i alla fall. Det är ingen fara alls. Den är med. Ja, det är helt underbart bara att vara ute här. Känna atmosfären på golfbanan. Försöka hjälpa brorsan till en bättre runda. Ge en lite självförtroende. Sen är det klart man själv blir jävligt sugen på att spela. Men nu ska vi hämta en bogey. Jo, men det är lite flyerläge med. En järnåtta vill jag ha. Järnåtta vill jag ha. Jag vill ha en... Ja, en 5 meter högre om pin ungefär. Ja. Du är säker på klubbåret. Vad sa du? Du är säker på klubbåret. Ja, jag har en idé nämligen. Jag kan ta den efteråt sen när du har slagit. Bra bollträff. Nej. Är det inte? Nej. Ja, okej. Okay. Det var absolut ingen bra bollträff. Jag ljög. Men det är ingen fara. För det där är en del av planen. Jag ville inte att det skulle gå lång här. Men... Bogjakten fortsätter, det är lugnt. Det är tvärlugnt. Jag antar vad det är. Nej, inte jag heller. Det där var en del av planen, inte att den skulle gå så vänster dock, men... Det var 168 meter till flaggan uppför. Ja, men jag ville att det skulle gå kort. Ja, det är som är grejen. Jag ville inte att du skulle trycka en järnsjuva som får flaggeläge och bara drar över. För det är det som är risken med. Min lillebror slår ju ganska långt då, så att säga. Till er tittare, så det är ingen hybris här. När han träffar bollen. Jag slår han långt. Jag vill veta hur långt vi har. 74. 74. Ja. Ja, men då vill jag väl ha en 3/4 54 då. 3/4. Ungefär. Nej, men alltså inte slår den full så går den. Det är mycket vind i luften, verkar som. Kör! Ta! Bra! Men okej! Okay. Alltså grejen att jag är nöjd med där. Låt den stanna där så vi får putta. Vi ska hämta bogen just nu, är det skitsaksamma. Den är kort men det gör inget. Jag kan säga direkt att jag vill att du plockar fram putten. Eller vänta, jag ska titta förresten. Ja, jo, jag vill visst att du plockar putten. Jag tänker att du ska tänka att här är hålet som sagt. Där ska den visuellt rulla i för dig. Så låter vi den rulla vidare mot pinnen. Den är bra. Sitt. Ja, men den är okej. Den är okej. Ja. Den kommer ingen, men det löver vi oss av. Alltså, jag tänker att du ska ha precis, alltså, hålkant höger fast en halv boll in. Ungefär. Och inte alls tänka på det här håligheterna och det, utan bara kanske pyttelite höger till. Pyttelite. Beroende på hur hårt du ska putta den. Smekarna. Ja, men då är den där, då gillar jag den där. Ja! Bra! Bogey igen, härligt. Vi är med. Snyggt. Hur ser flaggan nu? Bra, bra. Bra filmat. Underbart. Bogey, bogey. Aldrig sett så bra med en bogey. Va? Nej, men vad fan, vi ska hålla bogey-grejen. Jag tänker så här, Johnny. Har du en järnfärma i handen där?
Jag vill bara ut på fairway här. Det är rätt mycket motvind. Men peggan är inte för låg nu så att vi går tunt på den. Utan vi måste komma ut. Sen tänker jag att det siktar rakt över enen. För det gör inget om vi ligger lite höger sen. Nej. Så rakt över enen. Yes. Jag vet inte om vi... Nu filmar jag mig själv igen. Fan. Ja, rakt över enen där ska han gå nu. Ja. Den på fyra. Med ganska svår green. Slå igenom nu, det är det enda som är viktigt. Men har han borta eller? Ja, det är inga problem, de är inte i vägen. Nej, jag kan inte slå igenom. Helvete! Ut! Ja, men det är ingen fara. Okej, nu andas vi och så tar vi nya tag här. Ja, nu har vi satt oss i ett knepigt läge här. Har du någon klubba du har en naturlig fail, va? Nej, då verkar det vara allt om att träffa bollen. Ja, men det är positivt. Annars, alla klubbar går väl lite vänster. Men vet du vad jag tycker att vi gör? Vi slår en järnfyra här. Men nu får du verkligen slå igenom, alltså. Ja, det gör jag, men jag träffar inte bollen. För jag är inte, kroppen är inte som den ska. Men om du träffar bollen, kommer den faila då, tror du? Det är där som är det viktiga sammanhanget nu. Skulle du lika gärna gå rakt in i det trätet? Skulle den där? Granen. Nej, vet vad vi gör? Ta fram järn... Nej, ja. Nej, men ta fram järnkäxan. Vi måste ändå ha lite längd. Så vi ska upp på tre på green. Nu vill jag att du siktar mot granen där borta. Den stora där. Och håll inte igen. Slå igenom nu. Vem var det? Vem var det som kastade? Vad hände? Jag vet inte, men nu har vi bekymmer. Det har vi. Har vi bollen ens? Ja, den ligger där. Jag kan få spela ut en dejt, men... Ja. Men vänta här nu ska vi ha fokus. Det är två slag, va? Ja, den här får du såklart bara... Jag måste lägga ut den så att typ bomba en träfemma. Just det, du har en träfemma, ja. Och en två. Ja, det här är jättedåligt om mig faktiskt. Men det spelar ingen roll. Vi kämpar. Ut med bara nu då. Sen tar vi nya tag. Tredje slaget då. Alltså, den ska ut bara nu. Det är det viktiga. Safea ut den. Vi måste ta medicinen nu alltså. Bra. Ja, men jättebra. Där. Nu tar vi nya tag. Det blir fjärde där kommer. Det blir fjärde, ja. Nej, men alltså, kommer vi härifrån med en trippel eller inget som är kört? Sponen då, hur känns den då? Nej, vi har mycket att missa på. Samma sving. Ja, men ta sponen då. Bra golvslag. Jättebra golvslag, du är tillbaka. Den är inte i bunker, det är för mycket mot. Den är jättebra, snyggt. 87 meter. 87. Japp. Rätt taggarna. Mycket vind. Vad tänker du om jag säger 54 grader då? Tror inte den når fram i den här vinden. Jo då. Då tänker jag 54, full sving 54 grader. Jag tänker att bara få upp en på green nu. Gå inte mitten tight på pin. Vad sa du? Mitt på green. Ja, mitt på green bara. Bra golvslag. Orka. Jag tror den är bra, va? Oj, oj, oj! Snyggt! Viktigt! Snyggt. Mycket bra! Bra klubbhål där. Japp. Vad säger det faktiskt? Ja, det är väl klart. Ja, det där är bra. Då har vi faktiskt dubbelchans här nu. Jag ska upp och läsa green. Vi ses. Jag tänker... Här någonstans. Om du ska ta det lugn. Vill du ha en lite aggressivare, tänker jag här någonstans. Är den där? Är det din vanliga? Är det din standard? Det är lite bekväm. Ja. Nej, men här då? Typ där ska jag se. Ja, men jag köper det. Jag köper det helt. Fokus nu bara. Den är för dubbel. Jävligt viktig dubbel om vi lyckas lösa den här. Ah, synd. Markera. Vänster hårkant, ja. Samma fart. Samma fart, exakt. Och absolut inte mer än vänster hårkant. Det är upp för mig. Aj, aj, aj. Synd. Det är bra stroke.
Okej. Okay. 8 slag. Vi har uppförsbacke. Den är jävligt lång. Men vi ska definitivt inte ta med flaggan längre. Utan vi ska försöka lösa det här. Järnfyran borde bli bra här. Det är medvind, va? Ja. Järnfemma skulle jag säga. Järnfemma till mig. Om det är medvind så är det. Ja, men då går vi på det. Nu ska vi hitta din känsla här, tänker jag. Det är bara att pegga upp när du känner dig redo. Ja, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Ja, vi får in det, va? Ja, men det är bra. Helt öppet in. Jag tänker att vi försöker hämta paret nu. Skratta inte åt mig nu, men det är filmen eller ser inte på det. 50 då, en full 50. Kör! Kör! Den är bra! Ja, ah, det är dunder! Dunder är väl att ta i, men det är bra. Bogen ska vi i alla fall ha, då är vi tillbaka på rätt spår. Ja, det är klart den är bra. Men man har ju hoppats på att den skulle börja rulla lite. Nej, men jag tänker väl 2 bollar höger. Hyfsat bestämt, men inte för hårt liksom. Kör! Kör, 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 kör! Ja, markera och fokus. Bra! Tillbaka på bogeyspåret. Bra! Hämtar vi paret nu. Yes. Vi vill ha en järnsex, va, John? Ja, pegga upp lite mer än vanligt. Kör! Den där är bra! Ja, den är kort. Kör! Bunker. Kör! Fan! Vi får lösa det. Fan, det skulle vara, jag skulle tagit en järnfemma. Alltså, jag är så dålig på att läsa vind där, ja. Det är du faktiskt. Ja, jag är sjukt dålig på det. Sämst i Sverige, tror jag. Jag säger att du kan pegga upp, då går bollen ännu högre. Ja, jag vet. Det är jättedåligt om mig. Men jag tänker, det här löser du. Det är bra att du tror på det, för det är fan inte jag. Nu vet vi vad du sa förut, så då är det ju 56an som gäller i bunken då. Ja, precis. Om det är bunken. Kan vara innan. Kan vara så, Carl. Det är bra. Gjorde den där? Oj. Mycket bra, mycket bra. Är du bekväm att öppna upp din 54? Lite grann bara alltså. Okay. Om du tänker, är det samma stroke som du haft på när vi värmde upp? Men som sagt lite öppnad för du. Och inte för lös slagen då, helt enkelt. Egentligen ganska rakt mot pin, tycker jag. Ingen tvekan, det är det som är det viktiga. Ja, det är jättebra. Bit. Mycket bra. Jag är mer än nöjd. Vi har par chans. Bra. Bra slag. Tack. Halv boll höger. Knappt. Markerar jag rent. Ge den här chansen nu. Det är paret. Nej, jag ser det. Men det gör inget. Men fokus nu, för bogen måste vi hämta nu. Det kommer parhål. Bra, bogen igen. Det är ingen fara, det är ingen fara. Tänk så här, det är bara ett enda hål hittills som har fuckat till det. Det har varit ganska rejält. Ja, men det har varit rejält, men det är ingen fara. Du vill hitta fokus igen. Ja, många hål är kvar. 4, va? Ja. Så av de 4 behöver vi antingen en birdie, 2 par eller 3 par för att nå 45. Men till exempel hamnar vi på 46 så är vi såklart mer nöjda. Det är ju jättebra. Det är ett högt mål vi har satt upp liksom. Vilken klubba brukar du känna dig bekväm med här? Det är blandat från dag till dag. Ja. Allt från driver till järnfemma. Ja. Det beror lite på hur vi vinner det. Ja, vi kikar på det. Jag tänker spontant en driver faktiskt. Ja. För jag tycker ändå att du har skött wedgarna rätt okej. Okay. Så det vore trevligt att ha en wedge in. Det är på 4 nu nämligen. Du ska driva det? Ja, jag tycker det. En avslappnad bra driver bara. Sikta mot... Nej, men den där jättestora granen där borta. Tycker jag är en rimlig siktpunkt. Nej, den kommer vänster. Jag visste det. Ah. Den är tok. Är den kör? Jag lyssnar på dig. Ja, varför lyssnar du på mig? Nu har vi bogeychans. Eller hur? Jag glömde fan bort det. Ja, det var 3, va? Ja.
Ja. Fyra in. Hämta bogey. Ja. Det blåser en del, som sagt. Mm. Men få in mot green och hoppas att den ändå tar sig mot pinnen liksom. Vi ska inte... 125. 125 med vind. Ja. 50 då. Eller? Jag vill säga pitch. Lite flyerläge. Flyerläge? Ja, det är väl lite eller? Det är inte lite gräs bakom. Det är ju extremt lite. Ja, men lite. Ja, men då går du på en pitch. Ja, då är vi överens. Ja. Kör! Den är bra va? Ja, jättebra så. Bra, vi ger bogen chansen. Bra att du vidhöll vid pitchen där då. Då. Ja. 125 till flagga. Ja. Motvind och man svingar lite lugnt. Ja, hur är det? Vi ska under 50 i alla fall. Vad som än sker nu. Ja, jag är inte orolig. Nej, det är bra. Vad sa du? Vi ska ha 45. Ja, jo, jag gillar. För jag tror att det kan bli en börd i nästa nämligen. Men jag skulle säga att du vill ha den där någonstans. Jag vet inte om man får ställa ut en Pepsi Max flaska så där för att visa, men... För bogey va? Då har vi gjort en jävligt bra räddning i så fall. Bra fart va? Nej, hård. Det kommer ingenting. Nej. För hård och... Ja, markera och ta om nu. Aj, aj, aj. Men då är vi verkligen birdie. Ja. Får avslut med tre birdies. Det är sjukt. Det är inte så rimligt tyvärr. En trippel va? Ja. Men, nu glömmer vi den och avslutar. Sista tre hålen bra nu då. Eller hur? Bra, bra. Jag tror vi har en dock. Ja. Ja, mellan de där träden där. Kan ta med den. Jo. Men jag tror vi kan ha en. Men ta med den. Den är klart på fairway inte. Då hade den varit bra. Nej, men kör bara. Gå på känsla. Bomba, bomba. Bra slag. Jättefin drive. Ja, så hittar andra bara. Ja. Men vi hittar den första. Lite info till tittarna, vad spelar du på för handicap, Johnny? 16,5 spelar på. 16,5. Spelat i det vid tredje året. Hans tredje golfår helt enkelt. Så får vi se om vi lyckas lösa målet på 45. Slag det på nu, första nio. Hoppas. Känns ju verkligen som att han kan komma i vattnet här också, Johnny. Men... Alltså, alla ser lika stora ut nu, men... Var det inte där borta då? Så kan det vara. Jag sa ju bara mellan två stora träd. Men alla ser lika stora ut här som sagt. Alltså jag vet ju inte heller. Jag såg bara att mellan två stora träd, men jag tycker alla ser lika stora ut nu. Ja, vi får göra det då. Vi går på den provisoriska helt enkelt. Det är fjärde slaget va? Ja. Den var ju bra den driven. Där. Lite otur skulle jag vilja säga. Mycket otur. Ja, vad känner du själv att du vill göra här, Johnny? Ja, vi måste jaga. Ja, men då jagar vi. Stinger, tycker jag. Jag tror den är bra, eller? Eller når den... Jo, den är bra. Den är bra. Det är bra. Ja, den är bra. Ja, vi skjuter det. Hur långt har vi? 49. 49? 54. Marginellt öppnad. Den har varit ju fan bra. Det har varit jättebra. Avslutar vi det här snyggt nu. Tre hål kvar. Det var det här, femte va? Femte nu, ja. Så upp och i för bogey vill vi ha.
Bra slag va? Kort va? Är den? Jag tror det. Ja, nej synd. Hämtar vi en dubbel. Så slutar vi par. Chippa in den. Ja, såklart. Dum jag. Den ska chippa sig. Ja, men det är kul med utmaningar, men det var inte så schysst mot brorsan att inte berätta innan då. Nej. Så jag kan ju förstå att det blir lite tufft. Jag försökte få honom att värma upp också vid ranchen, men det var ju... Han ville inte. Jag behöver inte, jag förstår det tänkte jag. Nej, precis. Han tänkte att jag var i enkel match ändå, det kan jag väl förstå. Ja, men det är bara chippa in som du sa då. Ja, bara. Så ställer jag mig och njuter och tittar på chippen. Ja, du kan vara med att ta flaggan. Jag kan vara med att ta flaggan. Vill du inte ha i den när du chippar? Jag försöker chippa in. Ja, okej. Okay. Jag vill inte landa, det finns ju hårdare. Ja, jag är med på pinnen då. Det är bra försök i alla fall. Du gav den definitivt chansen. Jag får inte göra på det. Nej. Lite toad men... Ja. Lång det vart då. Jo, men du gav den chansen, det gillas. Kör, kör. Vad hände där då? Jag vet inte, men det ser vi på videon sen kanske. Antingen studsar den på något eller så vek den av där. Ja, ja, men det är bra. Ja, lite tappar jag stinget, men det är tufft. Det är kört, men avsluta bra. Men fortsätt titta för all del. Det kanske kommer en hio eller något. Vet aldrig. Nej. Finns två chanser. Ja, det går så. Ja, helt äckligt. Nej, men sluta då, för fan. Tjena. Ja, men då. Kolla flaggan, det är ju Mövin. Ja, men pitch blir bra då. Pitch borde bli bra. Mm. Opeggat då. Ja. Sen får då samma kör vi. Känsla som får förra. Japp. Får vi se. Absolut. Och Johan kommer springa då. Just det. Bra slag va? Ja, men kicka höger. Orkar den upp så? Jo då. Det är bra ändå. Det är bra. Hämtar vi paret i alla fall. Ja, det ska vara. Ja. Par och birdie. Ja, par och birdie ska vi avsluta med. Jag tänker att det är bara att försöka naila längden. Såklart hålla den lite vänster va? Hämta paret liksom. Ha flaggan i ifall att du får på. Lite höger ska jag säga. Lite höger? Nej. Vänster om... Nej. Nu är det onykter. Nej. Du kan ju inte hålla den höger. Den kommer ju falla däråt. Eller? Jo. Ska definitivt hålla den på höger. Jag vet inte hur du läser greener. Alltså din vänster så att säga. Som jag sa. Annars kommer den rulla ner. Ja, det kommer det inte. Bra mycket alltså. Ja, jättebra putt. Bra försök. Det blir rätt. Ja, men det är klart. Med en gång ska du. Ja. Avsluta par nu då. Bra. Paret. Ni har en boll på tisen. Har det? Ja, det kom en boll här. Nu är på att dö. Nej, det är ingen fara. Been there, done that, så att säga. Ja, då kör vi sista hålet nu då, på fyra. Försöka avsluta med ett par igen då. Så har vi i alla fall avslutat rundan bra. En out eller? Ja. Den är bra. Kommer ligga innan bunkern där nere någon gång, någonstans. Någon gång. Någon gång. Nu är jag trött alltså. Borde vara här någonstans. Jag tänker att den gick mot bunkern i alla fall. Men alltså den borde ju ligga här, men det är ju dock väldigt mycket löv. Jag vet inte Johnny alltså. Konstigt, alltså den borde ligga öppet här. Kan ju vara vid första träd som Johan säger Johnny. Nej, jag vet inte vad vi ska göra Johnny. Sträcka och gå vidare helt enkelt. Eller avsluta det rättare sagt. Då kan du få köra outrot här då. Ja, det var... Få stanna. Det var kul, men en liten förvarning innan hade det nog varit susen. Men vi får köra någon mer gång. Kör absolut. Var det nu varit. Ja, glöm nu inte då att... Gilla, bra. Prenumerera och likea. Men det blir skitbra. Det är bra, ses i nästa video. Ha det bra. So I surrender.